Jo du, nu har jag tagit upp lite mer mandel, stor mandel. Sen lite fina morotar. Här är det stora mandel. Titta här. Här. Skaplig mandel, den här är fin. Änglamärken eller himlen, ord om du vill. Jorden vi murade och himlen den sorte. Ja, en rödlök, det var lite, men det tog jag upp för att den växte så dumt. Så den fick komma upp. Sen röda morotar, fina. Jag satt massor med sådana små nu, så jag har nästa år som ska fröa. Satte de där. Jag kommer ihåg att jag satt dem. Nu ska vi ta lite dill. Och lite gul lök. Jag ska väl ta upp den snart. Ja, de där uppe ska vi ta upp. Här. Sen kan vi äta köl också. Och Lars, han är intresserad av min fotboll. Oj, och titta Lars. Den där blir tung att lyfta upp sen. Den där blir tung att lyfta upp. Och här har vi en som håller på att dingla här som en handboll. Och där har vi en. Hör du skogsduvan Lars? Mår du? Jag måste in och brusa bada nu. Det är varmt att gå i sola. Mycket varmt. Här kommer det mera ingefära. Två stycken och sen har jag en här. Ja, Lars undrar varför jag håller på att plantera för. Ingefära, det är bra för mycket. Så här är en till växthuset som jag satt idag. Förstår du Lars? Om man omsöker kring sig, vet du, då får man lite belöning. Och han där uppe hela tiden. Blir du belönad av något Lars? Ja. Det är belöningar. Den här, Lars, titta vilken fin blomma jag har här. Året om blomma. Här är ett brusebad. Potatis får torka där ute. Jag ska inte koka den idag. Idag kör vi ris. Ris och kyling. In i brusebädet. Dyngsur och svett. Man måste faktiskt hålla igång lite i sola. Och få lite gjort. Här ligger han. Hej kisen! Han ligger där och... Han ligger där och lurar. Nej, inte. Det är lite om några fästingar nu. Har du några bunkiga? Plocka två igår på och drog sig undan till en by i norra halsen i Tjeckien och till sin syster och skrev visa. Jag ska dra en så här, vet du. Jag gillar dem. De är så bortglömda. Men har du någon som man kan sätta upp på kylskåpet? De är på tyska. Nej, men det var inte riktigt förberedd på, men om man ska sätta upp det på kylskåpet skulle det kanske kunna vara så. Hållå, nu måste du ta brusebad för helvete, dyngsur, hej då.